kommer hela tiden. Lugn alfa. Lugn. Höger sida. Framåt. Lugn alfa. Vart tror du? Höger. Vänster. Ja, lugn. Bra. Okej. Duktig pojke. Lugn bara. Framåt. Det var ganska tungt nu. Stopp. Kom. Kom, för att sen. Stopp, alfa. Ja, bra. Höger sida. Ska skåda nu ungefär lite lugnare nu. Bra. Höger. Höger. Stopp. Ska stanna.